Hej och välkomna till Tycker Bra-skolan, som jag tycker är Helsingborgs bästa skola, då alla elever här är sköna och miljön är väldigt fin. Tjena! Här på Tycker Bra-skolan lär vi oss genom att kolla på verkligheten. Inom biologin speciellt kan det vara mycket bättre att titta live än att läsa i böcker hela tiden. Vi labbar ofta och fokuserar i detta fallet på inlärning genom uppskärning. Hej och välkommen till den lugnaste platsen på hela Tycker Bra-skolan. Här brukar man komma för att plugga eftersom det finns bra studiero. Och när man har det tråkigt, vilket inte händer så ofta, så brukar man köra kollektiva spel med sina vänner för att roa sig på rasterna. Hej och välkommen till kafeterian. Här kan du chilla stadigt, vara med kompisar eller plugga på rasterna. Går man bort så är det här en metodsal där man övar på praktiska övningar som matning, såromläggningar och förflyttningar. Välkomna till Tycker Bra:s elevkårsrum. Detta är faktiskt Sveriges största kårrum. Och här kan man komma ner och dricka kaffe och chilla mellan lektionerna.